Vill du ha mat från salmonellafria gårdar? Tycker du att antibiotika bara ska användas om djuren faktiskt är sjuka? Vill du att korna ska få gå ute på sommarbete? Om du vill stödja bönder som följer världens mest omfattande djurskyddslag, lägg då den här symbolen på minnet. Den blir bra, va? Tycker du också symbolen är svår att minnas? Då har jag ett knep. Tänk som den danska flaggan, fast med helt andra färger. Tack, eller som en gul vägkorsning. Jag tror att man fattar.